Hade du gått på PMT, då hade du gjort det. Ja, men vad fan, alltså, jag kan inte göra det själv. Långa vecka! Och träffa Belkan och Scobie. I believe my mind. Sometimes you need to let someone go for the better. You know? Good fucking morning. All right. God morgon, god morgon, god morgon. Det är måndag, solen skiner. Det är 10 på morgonen. Vad är klockan? Eller vad är det för grader ute? Nästan 26 000. Ja, 26 000 grader redan. Vi sitter och käkar frulle. Mår jättebra. Lite fiber och havregryn, lite chokladpudding. Inte chokladpudding då, men och lite hallon. Okej, nu ska vi ta ett test här. Ja, nu mår vi. Fan vad nice. Underbart. Okej. Så, med lite pannkakor eller lite allt möjligt. Vi sitter och käkar. Vi ska käka frulle här på gräsmattan. Skitmysigt. Och vi har en båt bakom oss som vi idag ska sjösätta och lägga ner. Och vad är planen med det, Taylor? Såka båt. Vi ska åka båt idag och bara glassa runt lite. Det är som sagt, jag säger det i varje video, men nu är det på riktigt. Sveriges finaste, bästa väderdag hittills det året, eller? Oh ja. Det måste ju vara. Jag är ledig. Du är ledig. Du är ledig. Ja, jag är ledig till och med också. Jättekul. Jag är ledig från dagis. Nej, så vi ska käka lite gott här, lite frulle. Och sen tänker vi att vi drar iväg ut med båten ganska tidigt. Vi gick upp vid 9-tiden till och med. Mm. Jag var vaken typ 7:30. Ja, men du är crazy banana. Det kommer bli fett kul att åka båt, vi ska åka cross, fyrhjuling, massa grejer. Väldigt händelserik fylld video. Så glöm inte att lämna like på den här videon, tumma upp den helt enkelt, prenumerera på kanalen, du är ny. Och glöm inte langa bickan också, jätteviktigt. Tjo, vänner. Fortfarande bake eller? Ganska. Idag blir båt. Är du taggad? Ja, taggad. 100 prolle. Dra bak båten lite. Va? Tryck bak den. Alltså, kan folk hjälpa till det här jävla... Alltså, Gene, om du hade gått på gym... Hade du gått på PMT, då hade du gjort det här. Ja, men vad fan, alltså, jag kan inte göra det själv. Ja, kolla, han lyfter bilen. Det här betyder en grej. En grej betyder det. Vänta, går jag på gym? Du jag måste... måste jag, det är omöjligt annars. Vad är det mycket man ska ta här? Det är så mycket last här, till. Är det inte knark? Jag bara säga att det är cetirizin Sandoz, så att alla ser. Allergitabletter. Jag är inte allergisk, så det här blir att man... Jag är. Alltså, hör du hur mycket bilen låter när man gasar, men den har inget jävla tryck. Det är så jävla pinsamt. Vad vinner vi? En fotbollströja. Och nu är det sista. Vi har en av... Vi har en SF Kids! Nej. Är vi? Tre stycken av den. En, två, tre. SF Kids, får se. Vad är SF Kids för något? Jag har ingen aning. SF är väl svensk film? Ja, det är tur att de öppnar nu också. Vi har tankat lite Benne, så jag gick in på Circle K. Så jag fick en lott där när jag köpte lite konungrejer. SF Bio för kids. 139 kronor, ska vi typ försöka återsälja den för 130? Om någon i videon som kollar på videon här vill ha den här lotten. 12 månader, SF Kids. Då är det bara att höra av sig så får du den. Vart tog du vägen? Vart tog du vägen? Jag trodde du hade den. Men jag har inte den. SF Kids är ju fan Netflix för ungar. Vart, typ. Vart ligger den? Ja, den försvann. Så vi kom hit och så bara är båten redan nere. Vem vill vi köra till? Han som går där. Min padre. Min farsa. Fixar. Ja, vi var och tanka och när vi kom hit så hade ni redan sjösatt båten. Så jävligt kul. Alltså, är det bara jag som tycker sånt här gult är så jäkla gott? Jag vill bara typ dricka det. Det är en liner som går det här. Åker tror jag. Det här är ju förut. Faktiskt inte. Nej, okay. Det är lite obehagligt att köra så här båt, man måste tänka tvärtom. Ja, det är lite, ja, så är man lite kokt i hjärnan efter värmen. Okej, så jag och Daniel ska åka tillbaka hans bil och min bil hem till mig. Och de ska ta båten och hämta oss hem oss. Oss? Er? Ja, hem hos mig. Ja. Nej, det är då. Så jag och Daniel får inte åka med på första båtturen här, vilket är jävligt tråkigt, men... Eller jag sa det precis till bloggen, men det vore inte jävligt gott att bara slicka lite på det. Röd känslan när vi var i Göteborg, du vet, det här lilla... Ja, där alla bara... när folk hoppade i det och ja. Det såg riktigt smaskigt ut, som senap liksom. Vad fan heter det? Johnny's... Ja, Johnny's sötstarka senap ligger här i vattnet. Vi är på väg ner till vattnet, vi tog bilen tillbaka hem till mig och skulle hämta lite grejer. Det är dynor, det ryktas om att de redan har käkat upp alla chips, druckit upp alla noccos, ja. Du vet, gjort allt det där redan på typ så här 15 minuter. Så det är schysst. Tack för att man fick. Tack. Ja, verkligen. Stort tack. Ja, oh, nice. På en kvart åt nu upp en hel chipspåse och drack 3 liter cola. I'm not a spending, you know how I feel. I got so many dead friends and I ain't talking bills. Like fuck the heck, all I'm about to go and cut the seal. You can't relate to my pain, you can't say how I feel. Can't say how I feel. They want me dead, so I'm like, okay. Walk outside with no drinks. This boy I throw for 4K. See my heart like a thorn. Tjena, tjena. Vi är någonstans och jag har en madrass här. Och jag tror inte den... Ser ni hur smal den här är? Och ser ni hur bred jag är? Nej, men alltså såhär. Nej, men grejen är, jag tror inte jag kommer sjunka ner som en kokolina under vattnet nu på den här. Eller jag vet inte, vi testar.
kaken, kaken. Det enda som är under vattnet just nu är min kak. Och det, den blir inte större av det här kylan. Det är som fågeln. Jag glider runt som en slimeklump. Ja men bra, det var, de här var bra när ni köpte, boys. Jag sa att vi skulle investera. Ja, ärligt nu. Det är jättenice. Nej, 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 nej. Om vi kan få en ärlig recension på solsidan, vad skulle du göra? Så solsidan, alltså det här solen alltid skiner. Shout out till Sverige och bra väder. Det gillar vi. Kunde ha blivit eller varit lite varmare i vattnet, men... Som en säl. Jag är för fan helt dopad nu. Jag är helt dopad. Det är någon maxvikt på typ 30 kilo på den här. Jag är typ 4 gånger det liksom. All right. Okej. Okay. Så vi har stannat nu i Saltkobalens IP. Vi tänkte då till Ica och handla lite gat någonting. Käka lite lunch. Vi har ju glassat ute bara vid, bara mitt på sjön där. Och jag vet inte om man ser det, men jag är så röd och det svider så mycket. Det är helt galet och jag är hungrig och törstig och pissnödig, allt möjligt. Fun fact, back in the day så var jag här med skolan. Jag gick i kunskapsskolan, Nacka. Körde vi alltid så här turneringar typ så här en gång om året här. Nu är vi här. Känns, det är trevligt. Solen. Russians are coming. Nej, jag tänkte inte säga så mycket mer om att alla kryp så fort det blir varmt ut ska alltid sätta sig på min kagge och hålla på och bita mig. Ja, men alltså, hej då, säng i baren. Vi ska handla lite käk, det är lite linskakor, riskakor, men vi vill ha någon macka typ, någon sån här kycklingmacka typ. Det blir lite riskakor, lite kyckling, lite wraps. Jag har 2 dagar kvar på min diet och jag tänkte att det kan vara nice att såhär loada upp lite med lite carbs. Jag kommer käka lite mer nu, idag och imorgon, sen när man ska ta lite bilder och grejer imorgon, eller på onsdag menar jag. Så är man lite fylld, lite uppumpad, carb loaded, jag vet inte vad man säger. Men nu ska vi dra tillbaka till grabbarna, till båten och rulla hemåt tror jag snart. Vi är inte hemma, vi är nära hemma, fast... Ändå inte. Långa byckan. Dubbel upp. Varför är ingen dubbel upp? Dubbel. Han, vad heter du? Jonte sa en jävligt viktig grej precis. Säg det igen. Du är mycket större i verkligheten. Tack som fan. Tack som fan. Det uppskattas. Sitter här och käkar lite lunch. Riskaka med kyckling. 5%. Ja, så säger du. Och... Det var bra faktiskt, jag ska inte ljuga. Det var bra. Vi är faktiskt Circle K, vi ska hämta ett slapp som vi ska hyra för idag, eller typ nu, om en liten stund, ska vi dra till Upplands Väsby och träffa Fälkan och Scoby. Säger man Scoby? Scooby-Doo säger vi. Sjukt duktig är Scoby på cross och så vidare. Och jag fick hem min Fiddy och fyrhjuling i samarbete med Motor Sweden. De skickade den till mig, vilket är jäkligt kul och jävligt schysst. Så jag tänkte att vi ska dra till en fet bana, en gammal BMX-bana och flygfält snackar de om. Och bara maxa skiten ur alla grejerna och bara trixa och bara göra nice grejer. Det ska bli spännande. Jag är inte jätteduktig på att köra såna här typer av fordon och inte trixa och så vidare. Sen vet jag inte hur mycket som kommer trixas och grejer från min sida. Vi får se. Men vi behöver hyra ett släp för att få upp båda grejerna och kunna ta med oss dem. För det är en timme hemifrån mig vi ska dra dit. Man kan inte åka med dem på vägen. Okej, så vi har släpet YKB. YKB 09M. Vi ska se om det går. Limpan, kan du ta det här? Frågan är om vi ska backa in bilen lite till bara. Kör, du har plats, du har plats. Kom, lite till. Vänta, åh, oh, lugn. Sakta. Bara försöker ta sönder hela bilen. And down. Så, du måste sänka ner den. Värsta bromsen. Fan, du har skaffat den värsta faden, bro. Vad har hänt? Faden ringde mig och så sa jag, men jag kan inte. Jag vågar inte liksom. Och sa, jo men kör. Så nej, så klippte jag mig som vanligt. Sen 2 veckor efter så ringde han igen och bara, nu måste jag köra. Okej, okay, jag kommer köra ut nu. Sen kommer jag kolla bara blinkers. Vänster! Ja, det där är höger. Ja, men det funkar. Släpp bromsen och sen bromsa. Ja. Varningsblinkers ifall vi krockar. Yeah! Det ligger en humla här. En humla på rakt in i halsen, men den ligger under jackan nu. Vänta, ska vi titta på den? En i halsen? Ja, vänta. Kom, snabbt. Åh, jävlar! Även om man såg, jag tror vi måste göra det igen. Är det bra? Jag har gjort någonting med bilen också. Okej, det är bara en humla. Men... Hey! Daniel, bete dig! Du vet den där fucking bränns alltså. Den flög rakt in i halsen på mig. Nu ska vi ta ut den här humlan som... Är den kvar där? Ja, den är här. Som attackerade mig i bilen. Nej. Bort är den. Nej, vad äckligt. Ja, där. Vi ska dra upp Fiddin på släpet här nu. Och grejen är, vår fyrhjuling är hemma hos Daniel i Älvsjö. Så vi måste stanna på vägen dit och hämta fyrhjulingen. Fråga mig inte vad den gör hemma där, men den är där i alla fall. Så upp med rackan här, eller går det? Nu är frågan om Theodor går på gym. Nej, det får hjälpa till. Låt mig. Visa fan att du går på gym nu.
Han går på gym. Frågan är om fyrhjulingen är på plats här. Jag vet inte, alltså ser jag röd ut? För jag är jätteröd och det svider överallt på mig. Jag hade ingen solgrej på mig. Det är typ värre. Och det... Alltså kolla skillnaden. Ja, det är tur att jag har solat halsen. Det ser jättekonstigt ut annars, eller hur? Vi är i Älvsjö nu och hämtar fyrhjulingen hos Daniel. Den ska på stämmet här. Frågan är bara om den får plats här. Jag tvekar alltså. Vad tror du, Taylor? Jag tror det alltså. 3, 2, 1. Går ni på gym? Det gör ni. Det är på kackordet att det går in där. De vill köra fyrhjulingen först alltså. Du tycker det? Ja, ner med den här. Varför då? För man kan lite andra grejer då. Right. Ja, retake då. Daniel glömde sin telefon i min bil så vi vet inte var Daniel är någonstans. Så han kanske kommer om... Jag vet inte när han kommer. Det går jag, right? Tja! Vad hände? Nej, du glömde din jacka. Ja, och din skjorta också. Var är din telefon? Va? Ja, jag glömde den i er bil. Jag glömde inte den hemma. Alla glömde allt. Ja, vi glömde en jävla massa grejer hemma hos mig. Det är Sverige alltså. Och jag gillar att Daniel tar upp hela vägen. Kommer en bil nu, då är det... Det gör det inte, jag äger den här gatan. Vart fan, lycka flash. Lycka klockan. Okej, Jävlar. Jag har glömt allting alltså. Här, varsågod. Okej, jag tror vi lyckades få dit allt här. Eller? Hur ser det ut? Ja. Det ser bra ut. Ja. Det ser bra ut. Jag tänkte alltså... Det här spänna fast egentligen. Bra jobbat till. Ja, antingen där eller under rå. Alltså, eller va? Tja, jag gör det här. Ja, men det är bra. Fälkan och Scooby väntar på oss i Väsby tror jag snart. Men det är lugnt, det är lall. Boys! Är det bra det? Jävlar, det är ändå, här kan man göra lite roliga grejer. Det där är det att så här, favoritställen du blir glad till, eller? Verkligen inte, men ja. Jag tror det kommer bli asroligt på kamera ifall ni kör här. Jaha, för då jag kommer ramla om, eller vadå? Nej. Vi står här med Jonas, a.k.a. Scooby, jag säger Scooby-Doo, Scooby. Ja, exakt. Alltså såhär, jag vet inte fan. Jag sa på min så här stream häromdagen att jag skulle göra en video med det. Alla bara, jävlar han är fett tung, han är fett. Men du är helt galen på att köra crossfit. Det här är en Suzuki RMZ 450. Men RMZ 450, exakt. Hur många kubik eller vad är det massa? 450 kubik då. 450? Jag är peppad på att du ska hoppa en av de här hoppen. Åh fy fan, med Fiddy eller med vad? Nej, med Fiddy. Ja. Du har det här. Okej, jävlar, det kan bli kul. Så jag tänkte, vi har ju lätt en hopptävling och så snabbas runt hela det här varvet. Ja, okej. Ja, det finns typ som en bana man kan köra. Ja. Det är en hel line hela det här. Hel line, all right. Okej, nice. Vi är med oss drone och lite grejer så, och Ronin och grejer, så det kan bli fett där. Det här kommer bli asfett. Nu ska vi köra typ på riktigt. Jag måste byta om, jag kan inte åka så här, åka runt så här. Jag körde ett testvarv precis och det ser fan, det känns fett läskigt där. Jag är inte bra på att åka cross och fyrhjuling och grejer. Folk har ju skrivit till mig, alltså, du verkar vara helt galen på Fiddy och sådär. Bara för att jag kör utan tisch liksom i mina vids och sådär. Men det är ju inte allt, ska jag säga direkt. Långbrälsen glider på över här, kör vi bara så. Hyfsat redo nu. Så det vi ska göra nu, det som händer nu är att jag har på mig flamingo och handskar. Lånar hjälm också, för övrigt. Okej, så vi ska köra en bana nu, där vi ska tävla vem som är på bäst tid. Och man kan köra den samtidigt, va? Ja. Axel, men då så. Så jag tänker att du får dra lite test först och visa hur banan ser ut. Absolut. Och sen kör jag en testrunda, och efter det kör vi på riktigt. Så dra iväg och visa banan. Let's go. Men då kör vi ett race då, får vi se vad som är det bäst. Ja, vi kör. Let's go! Looking at my trumpet, see I got like all these weavers. When I grow up, I know you gon' see me on the TV. You
this shit like every day, I make it look easy. I need a guala, yeah, I swear I be fiending. I got all this water on me, I'ma go to Fiji. I got whatever, got some muscle that I be cheesing. I saw whatever, if you really wanna see me. Let's go together, I'ma count my even. Looking at my chopper, see I got like all these VVs. When I go... You gon' see me on the TV. Do this shit like every day, I make it look easy. I need a guala, yeah, I swear I be fiendin'. I got all this water on me, I'ma go to Fiji. Go to Fiji, bitch, you wanna see me. Cracking these cars, oh my god, all the pieces. We be in good, my boys always feastin'. I get in the suit, cause I'm always making heaters. Party with us, like it's my deal for a feast. Alltså, det här, det handlar ju om att våga. Ja, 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 garanterat. Alltså, men du har ju tagit mycket smällar, antar jag. Jag har tagit en del smällar, ja. Ja, du berättade förut, vad var det du... Jag vet inte, det har gått en annan handled, det har gått armbågar, det har gått knän, men sen får man upp lite hastighet efter det. Ja, det där är helt sjukt alltså. Min forearm alltså, shit, av värsta pumpen alltså. Alltså jag, ja, jag känner typ ett tillvarv alltså. Ja. Ska vi köra det? Vi kör. Men hur är den där då? Ja, ska vi köra alltså? Ja, om du kör på den här Nini. Absolut. Det är det, 100%. Oj, jävlar, måste ta mig. Det, alltså, det blir snabbare och snabbare för varje varv. Du tycker det? Jag drar på nu, alltså. Jag drar på nu, men det det handlar om att våga. Och sen om det är värt att våga ibland, det vet jag inte. Men jag har i alla fall hjälm på mina videon. Det hade jag inte de andra när jag kört latser runt. Alltså, det, man blir jävligt lökig av det här. Det är helt sjukt. Alltså, en fun fact, det är så här. Man ser aldrig dig utan hjälm. Är det många som undrar hur det ser ut? Alltså, scrollar man långt ner i mitt Instagram-feed så kanske man hittar någon, men annars visar jag mig väl aldrig. Ja, jävlar. Folk skriver så här, bara gör en face reveal. Det är den. Så vi har också en jävligt fet fyrhjuling och leker runt med idag. Så jag tänker att det vore kul att dra ett race mellan fyrhjulingen och Fiddin och kolla vilka som gör det snabbast. Det är många som undrar vart Fiddin och fyrhjulingen kommer ifrån, och den kommer från Moto Sweden, och jag kommer lämna länk till båda två i beskrivningen. Så om du kikar vad det är för någonting, så finns det länkat down below. Men eftersom han är props och vet vad han gör, så kommer han alltid vinna över mig. Så därför ska jag möta min kära vän Alex här. Det kommer bli så jävla lätt. Ja, nej, för Alex är ju lika dålig på mig som där. Så jag känner att man vill ju ändå ha någon som man kan vinna mot på riktigt. Du är 24-hjulingen, jag är 24-hjulingen. Helt ärligt, jag har kört ett varv med 4-hjulingen och med 4-hjulingen, och jag... Det kan typ bli jämnt. Den där har fördelar i några grejer. Men jag vet inte fan. Men du har inte ens kört ett testvarv. Inte ett testvarv. Vill du göra det? Nej, för fan, vi kör. Inte ens ett testvarv. Han bara kör. All right, let's fucking go. Klara, färdiga, gå. Jävlar, alltså, jag är inte redo på min start. Bara bakljud. Nej, det är bra match. Lämna mig inte.
Tack. I'm not a spending, you know how I feel. I got so many dead friends and I ain't talking bills. Like fuck the alcohol, I'm about to go and cut the seal. You can't relate to my pain, you can't say how I feel. Can't say how I feel. They want me dead, so I'm like, okay. Walk outside with no drinks, boy, I throw for 4K. Treat my heart like a throwaway. They don't love me, but they need me. Right now I need a genie. I was booking no penny, I fuck a nigga silly. They want me dead, so I'm like, okay. Walk outside with no drinks, boy, I throw for 4K. All right, det som händer nu är att jag ska hoppa på det här hoppet där bak. Ser ni hoppet där? Ja, exakt så där ska jag nu. Vad tyckte du, Samuel? Hur såg det ut, ärligt? Ja, men det ser väl helt okej ut. Ja, alltså jag har aldrig hoppat igenom ett liv på cross. Aldrig någonsin. Alright, vi har klart. Vi har haft jävligt kul. Jag har sjukt kul. Ja, vi har haft jävligt kul. Tack så mycket för idag. Tack själv. Nice. Kung du. Och kolla in dig på Instagram. Eller ni borde kolla in på Instagram. Jävligt roliga klipps där. Lägg en follow kanske. Lägg en follow. Like. Lägg en follow. Jag lämnar link down below. Och jag tycker fan kommentera att vi kör Lär Samuel köra bakhjulen nästa gång. Okej. Okay. Alltså det, jag lovar. Det, alla vill det. Fast innerst inne så vill de bara att jag ska typ göra illa mig. Och så ska de skratta och peka liksom. Det är det andra. Tack så mycket för idag. Nice. Det var fett kul. Felix, du med? Vad fan, du filmade så jävla länge!